Det känns som vissa heroes är det ingen som kör med, typ. Ja, vissa är det sällan man säger. Ja, men typ... Ja, men... Uppstrisa är han. Ja, exakt. Det är inte ofta, tycker jag. Klas, jag har kört Apex från och till sen det kom, typ. Edvin, jag kör med greenscreen. Även om Nvidia Broadcast sköter det jävligt snyggt, alltså. Mm. Så jag tror bästa säsongen, undrar om det var två säsonger sedan som jag fått mest wins på. Men då spelar vi ju typ ganska mycket också. Desto mer man spelar, desto större chans är det att man vinner. Mm. Var du då? Nej, snipan. Känns som att vi har gjort detta innan. Ja. Kör repris. Mm. Ja, det är alltså, jag vet inte. Jag tycker om hemlocken. Hallå Slasky. Välkommen, tack så mycket. Follow. Ja, tack. Ursäkta, var den Mav? Och jag och min timing. Jag var inte alls för sig, men det var ju väldigt lite med sikten. Det var tyckte den tar jag. Hallå Slasky, det är bara bra. Hur är du själv? Hoppas du har haft en bra måndag. Bra start på veckan. Ja, vilket håll tar vi då? Ja, ska vi gå samma som sist? Minusflygandet. Mm. Gloten får en subscription där av Patrik. Tack så jättemycket Patrik. Bugar och bockar, du är ju typ av den som har giftat nästan mest. Senaste veckan här i alla fall. Du, VBG, Jack och Kolla har också giftat mycket. Tackar, buger och bockar. Så Sarge. Sitt jag inte. Tack. Kan hänga så lite på kanten nu. Mm. Men man kan inte fan, jag får inte till varje. Edvin, alltså, det är liksom acquired taste. Vissa älskar durian och äter det i massor, så att har du möjlighet att köpa och testa, så testa. Där är en loba där inne. Yes. Hallå Danne, hur är läget? Det är bara bra med mig. Durian har jag nog mer traumatiska upplevelser av än surströmming faktiskt. Surströmming har någonting i sig som jag tror fan man kan bli gott om man vänjer sig. Hallå Runar, hur är läget? Tjena. Ska vi gå upp här eller kika? Ja.
Där. Dropp där. Och en isse som håller på att glida runt där också. Ah, Danne, vi får se. Vi har kört ett par uppvärmningsrundor. En sak i taget. Hallå Roger, välkommen. Min favoritsniper all time skulle jag säga är nog Springfielden till Day of Defeat. Den var riktigt nice. Och folk där. Och där. Lägger dropp där. Slås de ut varandra eller? De var färdigslagna där kanske. Jag är nog färdiga för att det är fyra lådor. Här bor vi nu. Ja, bor jag nu. Ja, kontakt. Ja, det kommer folk här. En taggad 88. Han hade röd armor. En guldig armor där, taggad 80-90. Cracked. Det var de och en skott till. Ja. Jag åker shield då. Ja, du behöver också fick en. Sex. Fyra. Fan också.
70. Nej, här bort. Ja, kom nu. Du, ta, yeah. Ta, släng upp han. Ska hylla upp. De kommer nu. Ja. Yeah. Yep. The ring is near. 45. Come on. Healing. Shooting at me. I'm getting shot at. Charging my shield. Shields are depleted. Recharging. Ring's close. Got 30 seconds. Reloading. Reload. Nu får de med skott bakifrån, va? Ja, ska vi börja kuta in något istället? Jag måste hila, måste hila. Någon zipliner. Så, jag har 60 bulor kvar nu på light. Jag har heavy över sen om du vill. Siktar illa då. Vilket jag sa. Ja, smått, smått, smått. En skott kvar. Kom med här. Här var den. Vad var mina? Shield sluta. Skit. Jag tror det bara är en kvar. Jag tror det bara är en kvar där inne i huset. Taget. Kom emot dig. Jag har bara sett en kill. Han är taggad hårt nu. Snyggt där! Ja, snyggt jobbat. Hallå Svennis! Bra jobbat. Snyggt, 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 snyggt. Hallå Isak, tack så mycket för follow, välkommen. Säsongens första, va? Japp. Det gjorde vi bra. Woo! Alltså bra taktisk vinst liksom.